Finns aldrig i dig knappt och gör det slag. Vilken var en fint till fuggelhög. Som en aktiv pointer. Vi gör sin mer i de glada gång. Vilken påstå att pointeren är den allra bästa. Varför dör du på vad är det idag? Jag har jagt om med brett om. Så mycket vill du söka. Söka lite av den här man. Så har vi gården satt den. Som en idelig att se på. Vi svärde är den sällan den kan stå. Vi kan vara den till fuggelhögt. Som en aktiv pointer. Vi gör sin nere i de glada gång. Vi kan påstå att pointeren är den allra bästa. Därför bör du få vara en idag. En god och gammal påste har den rätta sorten. Och rappen av okata i ett jass. Så dracken gör en nytta. Men jag kastar den i kör. Och flyder sen för fötter knälla far. Vilken maten till fuggelung. Som en äkte pointer. Det gör sin rejer i dem dagen gång. Vill ni påstå att pointeren är den allra bästa. Därför bör ni få. Så har vi jägen satt den på värsta konkurrent. Så länge rypa lätte av sig själv. Så har vi jorden gröde. Och kommer han tillbaka. Så kan han ju få fröd som säkert dans. Vilken maten till fuggel hög. Som en aktiv pointer. Gör sin mer i dem glada gång. Vilken påstå att pointeren är den allra bästa. Därför bör du få den en idag. Ja, varför bör du få den en idag? Ja, varför bör du få den en idag?